Fisker Ocean, är det ännu en elbil-startup som kommer försvinna om något år och inte håller vad de lovar, eller är det faktiskt en bra bil? Nu har vi fått möjlighet att låna den här bilen och göra en helt opartisk recension och se hur den presterar och hur den känns. Så häng med så ska vi kolla igenom hela bilen in och utvändigt. Tjena, välkommen till dagens video. Vad har vi att visa idag, Kristoffer? Ja, nu har vi en jäkligt unik bil. Fisker Ocean. Ja, Fisker Ocean, ja. Inte jättevanlig kanske. Inte jättevanlig, precis. Det är väl bland det senaste inom elbilsmarknaden. Ja. Mycket roligheter som vi ska gå igenom. Mm, små finesser typ. Ja, ja. Jag tror hälften av folk som kollar på den här vet väl inte ens vad det här är för märke. Nej, jag skulle kunna tänka mig det. Den Fisker gjorde ju förut den här klassiska Fisker Karma. Men vad jag fattar som så är det är inte samma bilmärke, men det är samma grundare. Men vad jag fattar som så ska det vara ett nytt bilmärke på det här. Nej, men det är ett annat bolag liksom. Ja, ja. Den gamla bilen där funkar ju inte. Nej, sen, det blev ingen hit. Så att nu är vi igång igen. Men visst hette han Henrik Fiske som gjorde bilen? Nu ringer det, jämnt ringer. Det är Max. Är det Max, ja. Ja, hej då. Sorry, vart var vi? Henrik Fiske. Ja, Henrik Fiske. Jajamän, och han var ju bildesigner. Ja. Designer bland annat BMW Z8. Ja, bland annat. Ja, men tufft. Ska vi gå igenom och kolla lite? Ja, vad ska vi göra? Vad ska vi börja med då? Ja, men vi kollar lite utvändigt. För det första, designen är ju riktigt bra på. Den är ju storleksmässigt typ samma som Model Y'n eller Tesla Model Y. Så att vill man ha en bil i samma storlek så är den här ju värd att titta på liksom. Och när du nämner Tesla, Det lilla vi har provat nu och sett allt från design invändigt, infotainment, Hemsida, ser man ju att det är en hel del inspiration från Tesla, precis. Men det tycker man ju. Man får lite samma känsla på ratten, lite på växelspaken, lite på infotainmentsystemet med displayen. Sådär. Man får ju lite samma känsla av Teslan liksom. Mm. Lite samma känsla när man stänger dörrarna. Ja, man har nog tänkt lite på varandra. Ja, ska vi visa? Ja, ska vi börja med nyckeln i lite? Ska vi titta på den? Ja. Där har vi lite funktioner. Vi har ju 5 olika lägen. Först som vanligt, låsa upp och låsa bilen. När man låser upp bilen, det är väl svårt att se nu när det är så pass ljust att vi får kika lite när det blir lite mörkt. Men den spelar ju ett väldigt snyggt ljus med alla lamporna. Det syns ju ingenting nu, vi får kolla lite mer. Vad har vi mer för roligt då? Sen har vi den klassiska öppna bakluckan, elektriskt. Sen har vi den här vänstra knappen, det ser ut som att den är lite tom där. Men då öppnar vi bara bakrutan. Och det här är ju jäkligt unikt. Ja. Alla rutor går att öppna på den. Ja, men precis. Det är inte så vanligt. Det är som en gammal amerikanare som man kan dra ner rutan på. Liksom. Nej, men så är det lite schysst detalj. Perfekt om man hoppar och bara ska lämna lite grejer här i. Fan vad coolt. Sen har vi det sista läget också på fjärrdosan här. Då har vi California Mode, kallar de det här för. Vad innebär det då? Då kan man hissa ner alla rutor på bilen. Det är en riktigt cool grej det här, man kan hissa ner alla rutor, till de här sidobakrutorna. Det är en jävla cool. Det är inte vanligt. Nej, fan. Och bakrutan, tak, alltså allt öppnas riktigt fram. Nu kommer den. Lär vi flytta oss. Jullastare. Nu måste vi flytta oss. Nej, flytta. Det gör ju ett riktigt flummigt ljud då, när man backar. Det är ju i regulation att det måste låta nu när man backar liksom. När vi undviker jullastan där. Ja, men designen ser ju riktigt nice ut också faktiskt. Ja, vi vill se det. De trycker verkligen på lite roliga detaljer. Dels de här sjukt tunna bakljusarna. Och de är så pass tunna så att det är ingen blinkers får plats där på. Så att den har de ju tryckt in här nere. Jajamän. Det är inte heller jättevanligt att blinkers där nere. Nej, så det är. Ska vi visa när det låser upp allt? Ja, precis. Sen är det ju även blinkers här. Och fram. Ja. Ja, det är jävligt mycket coola detaljer. Sen är det lite roligt på taket att se. Ja, vi har ju solceller uppe på hela taket. Tillsammans med den här snygga fisker loggan här bak. Jajamän, ser man från himlen där. Ja. Så nu har vi strålande sol, så nu får vi lite extra batteri när vi ska åka hem. Ja, de här solcellerna, enligt Fisker så ska de ju ladda. På ett helt år så ska du kunna ladda ungefär 3200 km, alltså motsvarande räckvidd. Ja. På en fossilbil blir ju det ungefär någonstans mellan 3500 kronor i besparing på soppa. Ja. Det är bra ändå. Ja, men tillsammans med den här
räckvidden som de här bilarna har, det är ju sjukt bra. Ja, just det. Det är väl 70 mil va, som man vill komma? Ja, 70,7 mil på det här. Ja, vad var det vi sa? Det var väl bland den bilen med bäst räckvidd nu va? Ja, bäst räckvidd bland SUVar som säljs i Europa. Ja. Och så är det ju ett 113 kWh batteri på den här bilen. Och det är ju jäkligt enormt faktiskt. Ja, ja, det är det. Det är nog, det är mer än vad någon Tesla har. Och jag menar, nu är det ju, idag är det till 14 minus ute. Ja. På vägen hit så liksom den håller sig bra i räckvidden enligt displayen. Så att den trappar ju inte ner bara för kylan, vad vi märkt just nu i alla fall. Så att det känns, upplevelsen hittills är bra. Sen är det lite speciellt med den här, är, ska vi öppna bakluckan så ska vi visa. Ja, knappen här nere ute där. Sen här loggan lyser också, det kan vi visa i, klippa in lite här sen. Mm. När man låser upp den. Självklart elbaklucka. Men kollar vi här bak. Så har vi ett vanligt EU-uttag på 230 volt och 3000 watt. Det är jäkligt bra. Så har vi även dragkroken på den här. Tjup. Perfekt. Och den här kan jag även ladda en annan elbil. Kunna göra det? Ja, det tror jag. Och använda som en powerbank för till hus exempelvis. Bordladdaren är tvåvägsriktad liksom. Ja. Så den både kan skjuta ut ström. Ja, precis. Via det vanliga uttaget här i fram. Så kan du även ladda andra elbilar. Ja. Kan du hjälpa Polan med en Tesla där? Så? Exakt, kan du hjälpa Teslan där och ladda på en lite. Så en rullande jäkligt stor powerbank. Och enligt hemsidan, så jag tror den här bilen skulle kunna försörja ett vanligt hus i 7 dagar i nödläge. Ja. Beräknat på att man använder 50% av strömmen. Ja. Det är ju bra i de här konstiga tiderna. Ja, perfekt. Vad kan vi dra med dragkroken på den här? Jag tror det bara var 750 kilo enligt Transportstyrelsen, så det var inte så jättebra kanske. Nej, det kanske inte var det bästa, men jag tror säkert att den kan dra mer, bara att EU-regulationen är lite knepig. Exakt. Handtagarna ligger ju väldigt slimmat och snyggt här efter bilen nu när bilen är låst och vid körning. Så att så fort bilen är upplåst så ploppar de ut. Och är smidigt att hoppa in bara. Också lite Tesla Model S-inspirerat. Ja, men visst är det väl det. Jäkligt nice. Jag ser alla kommentarerna som säger när det fryser, ja, hur skulle jag då? Vad har vi för fälgar på den här då? Det är 20-tums fälgar på den här modellen. Ja. Och står på vinterhjul. Och de här fälgarna kommer ju med, så man får som typ navkapslar kan man väl kalla det. Mm. Som så ska vi få ner luftmotståndet lite och ge lite bättre räckvidd. Men på vintern är de väl vald just nu att ta bort dem. Åh, oh, jävlar! Det är lugnt. Ja, men utseendemässigt så han är väldigt snygg i den här vita färgen. Men den finns ju även i 12 andra nyanser. Mm. Just den heter Great White. Ja, men precis. Sen inredningen finns ju 3 olika färger. Det här är Black Abyss. Och sen finns det Malibu Blå. Och Sea Salt, vilket är typ beige. Ja, men så att det här är en ganska klassisk färgkombo. Det går ju att spicea upp till lite om man vill. Ja, får att poppa som tusan liksom med den där vita. Sea Salt ser ju jäkligt schysst ut. Ja, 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 men verkligen. Lika där, lik Tesla och kunna välja typ 3 färger. Ja, ja, men det är ganska mycket färger utvändigt på den här i alla fall. Ja, välja. Det är det. Det här är ju standardfärgen då. Ja. Jag tror det kostar typ 11 000 att lägga till någon annan färg. Själva fiskeloggan är, tycker jag, väldigt cool på motorhuven. Mm. Vilket vi också lär visa upp att den lyser ju sen när man låser upp bilarna på kvällen. Och så står det väl Ocean där i också. Ja. Även där kan vi klippa. Det är så ljust här nu så att vi ser inget. Sen så på många andra elbilar så går det ju öppna motorhuven ifrån. Eller motorhuven om man ska klassa det. Men den här bilen har ju ingen förvaring under. Nej. Så att lite synd faktiskt. Ja, men det är jäkligt skönt med förvaring där fram. Ja. Bagageluckan. Väldigt mycket utrymme här bak också. Ja, vi stor fack. Du kan ha spola vätska och lite sådana grejer. Jäkligt rymligt faktiskt. Ja. Så har vi även ett till fack här fram. Sådär. Ja. Reservhjulskittet och lite mer förvaring. Men sen har du även på det här förvaringsfacket så kan man vika den här på mitten så här. Och så sätter man i den där, vilket ger att här får du krokar så du kan hänga matkassarna. Ja, fan smart. Ja, det är smart. Slipper man åka runt så jävla mycket. Exakt. Och de här krokarna som sitter i vanliga bilar här, liksom, de funkar ju aldrig. Liksom. Nej, de hoppar ju alltid ur. Ja, men så det är lite genomtänkta detaljer. Ja, ska vi gå igenom lite invändigt vad vi tycker och tror? Ja, men precis. Lite känslan på kvaliteten. Alltså, som vi sa tidigare så känns det lite Tesla-aktigt med skärmen där och grejer. Ja, men precis. Men och ratten också. Man får lite, jag vet inte, tjockleken känsla och liksom med de här spakerna för växlarna. Bara lite Tesla-känsla liksom. Mm. Samma med instrumentpanelen när du får den raka linjen över hela
hela bilen exakt. Liksom. Däremot Teslan har ju inte den här lilla hastighetsmätaren eller liksom displayen framför dig. Nej, precis. Inte på Model 3 och Model Y alltså. Nej, men jag kan tycka det är ganska skönt liksom, att ha den framför sig. Ja. Den är inte speciellt stor den här heller, så att den sitter bra där. Kvalitetsmässigt då, vad tycker du där? Ja, men alltså, det är klart ändå rejält. Men det, lite enklare kanske vissa grejer känns. Men jag tycker inte det är så mycket liksom knaster och... Nej, det är ganska... grejerna sitter fast då tycker jag i bilen. Ja. Får upplevelsen av. Det är typ vissa som typ dörrhandtag här känns ju lite plast liksom. Ja, lite så ihåligt. Typ. Men annars de här knapparna känns jävligt bra. Deras Filtech Alcantara variant. Ja, alltså det är en blandning typ. Ja, det är jäkligt. Precis. Vissa grejer känns jäkligt nice. Ja. Vissa känns lite rappligare. Ja, typ. Samma sak som... Det behövs väl, ja, det är som pass ny bil så att det kommer väl komma lite uppdateringar i infotainmentsystemet också, ja. Vilket är lite så här laggigt. Ja, den tyckte jag inte. Den var, infotainment var väldigt laggigt vissa gånger. Ja, ja. Lika här är det ju ganska lika upplagt som Tesla. Ja, men vi kan kolla lite mer på skärmen sen och gå igenom den. Mm. Den klassiska backspegeln i spegeln, men gör man lite så här så får man kameran. Ja. Så har du mycket bagage i bakluckan eller om du passagerarna bak där så då det ju, kan det vara svårt att se ut, men nu har du kamera där istället. Mm, nej, jag rullar lite så får man se när det rör sig. Ja. Det är väldigt skarp kamera, lite så här inzoomad. Som när vi åkte tidigare så såg man ju föran bak väldigt bra. Liksom. Ja, det är en bra kamera. Bra kvalitet. Sitter ju ovanför bakrutan så att den blir lite mer skyddad mot snön än backkameran. Ja, precis. Nice. Och så här är det ju mesha växelspak. Ja, eller Tesla. Ja, eller Tesla. Man ser på saker. Mesha var först. Exakt. Glastaket är ju jäkligt nice. Ja, med designen från solcellerna. Och så svart intag såklart, det gillar man ju. Ja, det är jäkligt snyggt. Det är viktigt. Ska vi ta och köra lite nu och sen kan vi gå lite mer in på detalj invändigt ja, när vi kommer till fordonsparken. Ja, men det tycker jag låter rätt. Vi tar en tur nu och så åker vi in i garage och spanar lite på. Jajamän. Tycker du han känns att köra liksom? Han är mjuk i bättre liksom fjädring och tyst. Ja, men jag tycker ja men det känns skönt. Alltså jag tycker bra ljudnivå in i bilen, liksom lättkörd. Ja, känns han stadig på vägen om ja, väghållning? Ja, men verkligen, verkligen. För den väger ju lite den här. Ja, men det gör han ju. Det är ju vad var den vägde? 2,5 ton tror jag. Ja, visst var det 2,5 ton. Så det är en liten klump. Det blir väl så med så stort batteripack liksom. Ja, ja men exakt. Det är lite otydligt kanske hur man får på farthållarna där kanske. Är det på ratten när man... Ja, jag vet. Man får inte fram någon riktig liksom, visning på skärmen. Vad som sker när man trycker på knapparna. Nej. Så att det är de bara rent nu när man hoppar in i bilen och sätter sig på knappen så får man ingen liksom, notis om vad som sker när man trycker på de här knapparna. Det är dålig feedback på det där. Här ser man ju live. Visas bromsljusen också i 3D-vyn. Det är ganska nice. Ja. Som vi ser här så är kartan, den är ganska smooth i rörelsen liksom. Men om man börjar liksom så, det är inte hemskt men det är inte helt lagfritt heller. Det är inte alls som Teslas, alltså de som har Ryzen-chippen i Teslan liksom. Utan det är inte super smooth. Nej. Lika här när vi kollar på, nu har vi slagit på backkameran. Och den är ju långt ifrån lagfri. Som vi ser nu, om man jämför med den som sitter här uppe. Ja, sen varför man ska ha på den i den här hastigheten, det är kanske en annan sak ja, också. Ja, det är en annan men sak. Men den är lite buggy. Ja, lik Tesla så har den här liksom OTA-uppdateringen over the air. Mm. Så att med tiden så kommer det bli bättre ja. Antagligen. Men man kunde ju se också, de har ju gått ut med att de kommer släppa lite nya uppdateringar till systemet. Ja, precis. Det är schemat. Hela tiden framöver, ja precis. Schemalagt. Han känns ju faktiskt sjukt mjuk att åka med i alla fall. Ja. Jag gillar den. Skön gång. Ja, just det, vi har ju som du sa likt en GTR om vi jämför en till bil så är det ju ett x antal liksom launches eller boosts. Ja precis, den här är ju utrustad med boost mode. Amen. Så du får ju 500 stycken när den är ny. Ja, precis. 500 användningar av boost mode. Ja, och sen efter det då är det kaputt liksom. Ja. Så 500 nu har vi här. Ja, helt oavsett. Ja. Så att, det kommer ju bli en liten säljknep för framöver på de här. Ja. Fråga hur många boost modes vi har på.
Och det är för att spara lite på drivlina och liksom kunna garantera. Ja, slitaget liksom. Ja. Är det, upplever du att det är mycket motbroms när du släpper gasen på den här? Ja, men det är lagom där. Lagom. Det känns, men det är inte, eller alltså det är okej. Ja. Ja, så att du kan köra liksom med en pedal bara utan att behöva bromsa. Ja, det har jag gjort nu tycker jag. Ja, one pedal drive. Exakt, exakt. Nu stannar vi till här för en snabb dryckespaus. Ja, det är fylla på. Ta en sån här. Nu har vi köpt lite Nocco, så nu lär vi ju prova dryckeshållarna. Det är en klassiker. Nej. Det där blir inget bra. Särskilt inte en sån här bil som har lite G-krafter i sig. Nej, precis. Då blir det ju jävla skrammar och spilla ut lite. Det är ju typ små kuddar, men de är lite för liten typ. Ja, det är inget tryck nu. Fylla ut den. Ja, så nu är vi tillbaks. Ska vi köra in den i fotohörnan så kan vi gå igenom lite mer invändigt. Ja, men precis. Nästan värme i alla fall. Väldigt coola ljus eller belysning på bilen. Jävligt nice. Jäkligt mycket detaljer liksom, som ja. På handtagen här, att de lyser lite fint, jäkligt snygg animation i backen. Ja, ja, belysningens liksom, ljusspel när man låser upp och låser. Loggorna lyser och lite sånt där. Och den schyssta backspel, eller vad säger jag, blinkersen som sitter här på kanten. Ja, precis. Det är ju krav från EU att ska vara en sidoblinkers minst. Ja, så att det borde ju ha räckt på backspegeln som på en vanlig bil. Ja, exakt. Men de vill väl spicea till det sätta här. Grymt för alla eparaggar som tycker det är snyggt. Exakt. Ska vi öppna lite och se? Ja. Ja, direkt när man öppnar så ser man ju faktiskt en lite... De var sjukt. Man liksom stämplar in power. in i liksom fot... Eller, vad heter det? Sparklådan. Ja. Om det har någon mening? Nej, det har det väl inte. Men det ska ju bli lite ballt. Ja, det är coolt. Ja, det är coolt. Så det måste ju vara i produktionen när de stämplar chassi. Ja, det är rätt liksom, inne i bara. Aj, lite små detaljer runt omkring här. Sen ser vi Ocean här. Ja. Lite typ ingraverat eller fan. Ja, lite lätt ingraverat i plasten. Ja, clean svart inredning. Ja, som sagt, som vi snackade om tidigare. Ändå ganska rejäl. Liksom här imitationen av Alcantara. Deras Filtech, ja. Sen den här lilla halvrappliga. Som sagt lite blandning, men knapparna känns ju fortfarande bra. Ja. En sak som det finns gott i den här, det är ju alltså förvaring och brickor. Alltså ja, bord, liksom. Det finns det ju verkligen gott om och det är ju sjukt bra tycker jag på den här. Har vi här och två förvaringar, vi har ju två så här trådlösa mobilladdare. Så en för förare och en för passagerare. Sen bakom här har vi ett fack. Precis. Som går rätt igenom. Och även under där har vi ett stort fack. Amen. Verkligen bra med utrymmen. Och så under sätena också finns det. Ja. Så både på förarsidan och passagerarsidan har vi det här facket under sätet. Ja. Man får bra, verkligen mycket utrymme. Självklart elstolar. Är det där på den här sidan också eller? Ja. Med elstolar på både förar- och passagerarsidan. Jag vet inte om det är mindre i dem faktiskt. Det får vi kolla lite i displayen tror, och se. Ja, tror det kan vara som Tesla att det är i displayen liksom. Ja. Annars jäkligt snygga stolar med lite design. Ja, skinn och en liten snygg design mitt på här med. Väldigt, det är, alltså, de är väldigt plan liksom. Ja. Men, lite men man stålar. Satt jävligt bra genom när de åkte igenom. Ja, lite skålar. Jag tycker de är bred, va? Sen två andra snygga detaljer som de har lagt till på den här bilen är ju bordet som var här i mitten. Första bordet här. Så för föran. Perfekt. Perfekt. Kanske kan ha laptopen om du behöver stanna till att jobba. Eller käka lunchen. Viker man in enkelt så här snyggt. Tillbaka där. Jag tror även det går att köpa, det ser ut som att det går att köpa till kanske till... Passagerarna, ja. Ja, jag tror någon nämnde det i någon video. Ja. Men vi har även bord här. För passagerarna. Perfekt. Ja. Max 5 kilo, men det behöver man inte mer heller på sån här. Donken-menyn räcker nog bra.
Ja, men det är sjukt lämpligt. En sån här liten grej som man önskar att man hade ibland när man sitter i bilen med en laptop eller exakt. Vad som helst. Ja. Solskyddarna är ju verkligen lite extra på de här. Tvådelade så här som man kan enkelt justera. Sen har vi ju en liten spegel. Ja, väldigt smal den här faktiskt. Ja. Både lamporna här är lite design likt lamporna ute på golvet som tänds när man låser upp bilen. Ja, precis. Så har väl ändå tänkt på lite med samma formen. Nej, men lika upp i tak också, där har vi ju två tydliga linjer. Där har vi ju knapp för att öppna bakrutan. Precis, här har vi alla tre olika typer av knappar. Tänkte säga. Här är bara för panoramaglasfacket. Ja. Och här är den här knappen för California Mode, för att dra ner alla rutor samtidigt. Ah. Och den här knappen är för bara bakrutan längst bak, liksom på bakluckan. Och vad jag förstår som så kan man inte hissa ner de här små rutorna i bakluckan utan de andras. Alltså alla andra rutor kan man ha ner en och en, men inte de rutorna. Då måste man dra ner alla på en gång. Ska vi prova dra igång California Mode, sen tar vi upp de andra rutorna manuellt och ser om det går att köra. Ja, vad som sker. Så nu är California Mode, så drar ni alla rutor. Sen ska vi se här. De här går ju fortfarande som vanligt. Amen. Lite lifehack. Så om man vill då så går det att köra med bara de här nere, men de andra uppe. Ja. Ganska fläskigt att solcellstaket åker bak så här. Ja, men det är sjukt coolt att det funkar. Men stänger bakrutan nu, hur funkar man då? Ja, precis. Ja. Hittar vi ett litet hack där nu då? Ja, exakt. Kan man åka med det? Vad funderar på precis just nu tänkte jag säga. Vi verkar ju inte hitta om det är en keyless. För nu har jag nyckeln på mig och vi går nära, men det verkar ju inte vara en keyless. Nej, men eventuellt så är det ju, alltså det finns ju en app som funkar som nyckel. Ja. Det kanske funkar. Precis, men just nu verkar inte vara en keyless. Det är ju lite tråkigt om det inte är. Ja, för det gillar man ju att man har liksom. Ja. Men då får man. Ja. Jävlar vilket ljud det var. Den här bilen har ju ingen startknapp, vilket är kanske unikt. Tesla också så. Okej då. Har den? Ja. Ja, det är sant. Nej, då börjar vi. Men hur gör man då för att starta dem då? Man sätter på foten på bromsen. Jajamän. Sådär. Den är ju alltid igång. Ja. Skönt. Lite flummigt men. Ja. Elektrisk handbroms. Lägger ur sig skärm om du har bälte på det. Annars har du knappen där för att bara trycka en gång så hoppar den ur. Mm. Finns det olika kontroller på ratten då? Ja, men precis. Vi har ju den här fyra knapparna här. Det är farthållaren och adaptiv farthållaren och det där. Men sen har vi den här knappen som man trycker där. Då ändrar den körläget som man ser här. Fun, Hyper och Earth. Den startar på Fun, vilket är en mer vardagskörning, en komfort liksom. Byter man till Hyper, vilket är en, ska vara det roligaste körläget liksom. Prestandaläget. Ja, prestandaläget. Liksom. Ja, mest, det då får man full effekt och utöver boost mode. Och sen Earth, då är ju alltså motsvarande till ekoläge liksom på precis, andra bilen. Det är lite så här luddigt på den här bilen, vissa grejer typ. Ja, det är inte jättelogiskt. Man måste ju nästan söka sig fram vad de menar. För det kommer ju inte upp liksom att det är något ekonomiskt eller liknande. Nej, precis. Sen en liten nice logga där under. Precis. Och så fiskeloggan som vanligt på ratten. Och här är det ljudkontroll eller? Och byta låt? Nej, här byter du ju radiokanal. Ja, ah, okej. Okay. Och så svarar telefon och så sån här Siri liknande. Röststyrning. Ska vi gå igenom storskärmen? Den är ju lite speciell på den här bilen. Ja, men precis. Ska jag hoppa runt på andra sidan? Ja. Vi har ju den här stora skärmen här på mitten då. Stor touchskärm. Och sen har vi ju här nere har vi panelen med för att styra temperatur på båda sidorna. Det där är ju nice att det är fysiska knappar. Ja, det är riktiga knappar liksom. Som är sköna och lättillgängliga knappar liksom. Det är både fläkt och stereo-volym liksom. För det hatar man ju när man måste gå in i en touchskärm. Ja. Och trycka på liksom för att byta temp i bilen. Ja, man vill ju kunna göra det snabbt liksom. Det är ju någonting lite speciellt med den här skärmen ändå. Ja, men visst är det det. Håller man in den här knappen några sekunder så flipper vi hela skärmen. Jajamän. Ja. Och det här går ju inte att köra med. Nej, precis. Då snurrar den tillbaka sig själv. Ja, precis. Skärmen funkar precis på samma sätt som vanligt. Men nu har man ju även tillgång till den där menyn, ja. Där finns lite roliga grejer. Ja, då har vi apparna här. Vi kan kolla på Prime Video, YouTube, Apple TV, Disney. Det här är också likt ett annat bilmärke vi har nämnt några gånger här nu. Den är inte så här jätte. Nu var han ganska rapp och scrolla där. Ja. Men den är inte
responsiv, snabb så på det här sättet. Så vi provar att gå in på en YouTube-video här. Alltså själva kvaliteten på skärmen är inte alls något fel på. Nej. Den är ganska skarp och, ja, men och fin så. Men det tar ju sjuk tid ändå. Nu kan det ju vara för internethastigheten, men den är fortfarande lite halvlaggig. Men som sagt, det kan ju också uppdateras och bli mycket bättre. Ja. Så här har vi YouTube-video. Vill han inte hänga med riktigt. Det här får man ju lite damp på. Det här är ju som att sitta på en seg dator i princip. Utan att klanka ner för mycket. Ja. Stäng ner. Men ja, YouTube, Apple TV. Med Apple TV då kan du i princip kolla på vad som helst. Ja men precis. Ja, men det är perfekt att ha det här läget ändå. När man laddar bilen. Ja men så är det. Det är skönt att kunna titta lite. För det är väl lite tid. Ja. Ja men nu har vi lite koll på infotainment. Det är ju lite så här laggigt liksom. Lite buggar, men det kommer väl bli bättre med uppdateringen. Ja, men det ska vi tänka oss att det blir, va? Ja, det är det som är lite roligt när det är over där uppdateringen, att det blir som en ny bil. Ja, varje gång du uppdaterar liksom. Det kan komma nya funktioner och lite annat. Så det är bra tänkt liksom. Det här måste ju vara bland de första bilen på marknaden också, så att det ska ju få vara lite buggar också, kan man väl tycka, va? Ja, så är det med alla nya biltillverkare, ny modell. Ja, lite håll lite uppdatera. Ska vi hoppa bak och kika? Ja, vi gör det. Kika i baksätet. Ja, precis. Och den här har väl limousinläge också, va? Ja, man sitter ju väldigt bra redan nu, tänkte jag säga. Men vi har ju även lite knappar här så man kan justera ryggen. Mm. Sitter man lite mer bakåtlutat, kan man justera tillbaka igen. Ja. Och sen i mitt armstödet här har vi här en liten display. Så kan du styra stolsvärmen fram och bak, eller vad säger jag, bara bak här. Och temperaturen och även volymen här på högtalarna. Ja. Så lite limousinaktigt. Ja men verkligen. Och även här har vi ju mugghållare. Vilket också är lite, här har de lite ingenting som klämmer åt. Det där blir nog lite skvamligt här. Ja, det skulle vi behöva testa. Ska jag hämta en burk? Ja, det vill. Nu ska vi se, Nocco-testet. Alltså, den blir liksom... Jag vet inte, lite konstig mugghållare. Ja. Kort kant här. Ja, bakåt. Så jag tror om man accelererar mycket, då kommer den där att tippa omkull. Det är, inget, det är liksom ingen så gummi som låser den. Nej, precis. Men det är mugghållare i alla fall. Ja. Tycker du känns allmänt då liksom? Ja, men tycker jag sitter bra. För det här sätet är väl typ i mitten någonstans? Ja, jag satt ju bra nyss här framför liksom. Och jag är 85 och långa ben och jag sitter ju väldigt bra här nu. Det är ingen sån här klassisk fack här bak på stäterna. De har ju en... kroken så du kan hänga lite saker, men det är inte den här facken bak, det kanske man saknar. Men sen mittkonsolen är ju ganska schysst för att den går in ganska långt under där. Golvet är helt plant. Mm. Så det är ingen... Men så sitter du i mitten så har du ändå, du kan ju sträcka ut det ganska exakt. Bra liksom, så att man sitter nog bra när man åker tre stycken. För annars är det ju jämt en plåga att få sitta i mitten eftersom kardantunneln är i vägen plus själva mittkonsolen. Nu sitter man i samma höjd med bena plus att man kan skjuta fram dem. Bra takhöjd. Bra. Ja. Bra baksätt. Ja, vad säger du, Kristoffer? Ja, är det en schysst bil här eller? Alltså absolut jätteschysst, roliga finesser, ganska snygg, lite så här nytänkt design, men det är ju alltså som det är lite att arbeta på, framförallt tekniskt med mjukvara, och det är nog största akilleshälen. Ja, men det liksom, det... Ja, vissa grejer var ju lite så där, men jag skulle tro börjar man köra med bilen så får man ju lite mer koll på mycket också. Ja. Men alltså körmässigt i liksom gång, väghållning, ljudnivå var det ju jättebra faktiskt. Ja, det är helt klart. Så. I mean, det var ju verkligen roligt att köra. Cool bil med de här alla coola detaljer. En bil i progress ändå liksom. Ja, men det är det ju. Men, du då, skulle du ha köpt den? Jag hade verkligen kunnat tänkt på det. Nästa steg när jag ska köpa en elbil, ja, men då hade jag verkligen tänkt på den här bilen. Det har jag gjort. Så att det är sjukt bra räckvidd. Ja, mycket så här, finesser som jag vill ha. Man är, om man är lite nörd sådär. Jajamän. Då runder vi av där också. Du får gärna skriva i kommentarerna vad ni vill ha för video. Ja, det blev en liten ny video här. Det är ju inte ens våran bil där, har vi glömt att säga. Nej, precis. Vi har ju lånat den här bilen idag. Bara för att testa, se lite vad det är för något och kolla läget liksom. Jajamän. Så den är tyvärr inte till salu hos oss i alla fall. Men vi löser något annat bra. Exakt. Ja, syns i nästa video då. Ja, det gör vi. Tack.